Får jag ställa fem frågor till dig? Du måste ställa fem. Vad är det? Vad önskar du dig i julklapp? En hamster. Och en ponny. Och en ponny. Okej. Enhörningsponny. En enhörningsponny. Två horn. Den ställs för Satan. Vad vill du göra på sommarlovet? Rocka med dig. Vad roligt. Vad roligt. Vad roligt. Tycker du om att vara med på film och kort? Nej. Jag tycker det är jätteroligt. You do that. Vad brukar du göra på fritiden? Vad har du för hobbies? Jag har inga hobbies. Forever alone. Jag ligger i sängen och stirrar på saker. Men vet du, seriöst, att skickar han artikeln åt att det har bevisat att om du forever alone så dör du dör liksom i förtid. Alltså är skitskadligt. Ja, men berätta, visste jag helt det att liksom på barnhem så spelbarnen, de som ligger längst bort från ingången så får minst kärlek så dör. Ja, precis. Mm. Det är så sad. Du kommer dö. Jag har ju dig. Vad vill du ska stå på din gravsten? Hejdå. Hejdå. Vad dricker du för saft? Saft. Är det sån där vuxen saft? Nej, det är bara saft. Okej. Okay. Vad har du köpt den? Saft. Saft. Jag tror du börjar gå lite över fem frågor nu. Nej. Jo. Är det gott? Är dina skor? Det är mina fötter. Mina ben. Nej, ben. Bens. Vad är det här för tyg? Det är sån där. Det är sån här sattyg. Jag måste sluta nu.